TCO, och några av er har sett den här bilden förut, men gemensamt i TCO så funderar vi över hur ser unga människor på oss? Alltså om man tittar på utifrån och in perspektivet. Och då sa de så här, ja, facket är rätt gubbigt, det är omodernt, det är politik, det representerar toppstyrning, gör inte särskilt mycket nytta, lågt värde, släcker bränder, man ser att det är från makten till folket och att det representerar gårdagen. Och när man får det liksom till sig så kan man ju givetvis gå och dra någonting med en säck över huvudet. Men det är ju inte lösningen på lång sikt. Utan vi börjar fundera över hur vill vi då uppfattas och vad behöver vi då göra? Och vi vill ju uppfattas som att visa upp manligt och kvinnligt samtida. Att det handlar om för mig och inte om politiken. Det handlar om inflytande och engagemang. Att vi levererar ett högt värde. Coachen från människa till människa och att vi står för morgondagen. Det blev de ord som vi liksom ringade in när det som vi vill kännetecknas utav. A kiss the bell, a dream on. Give me a kiss before you leave me. One thing before we part.